Då har det öl dags då på Kurubers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska ta en Stigbergets öl. Billig öl, jag tror att det här är Stigbergets billigaste öl faktiskt. Kostar 12,90 plus pant, så 13 spänn. Det är bra pris tycker jag för en öl. Fulölen finns ju där på 10 kronor, 12 kronor, 11 kronor, 9 kronor sådär. Den här är väl lite dyrare än det, men det är ändå, man skulle kunna klassa det här som en fulöl. I alla fall prismässigt. Bäst före 27.07.2023, så nästa år i augusti då. Nej, jag menar juli. Ljuslager, ofiltrerad och opastoriserad ljuslager, ännu bättre. Så ser den ut, simpelt. Jag har faktiskt velat testa den här jävligt länge. Man har varit tvungen att beställa kolli på 24, så det har inte gått. Men sen jag brukar kolla ibland, och sen så visar det sig nu att nu gick det att beställa en. Så om den här är god, då kan jag tänka mig att köpa hem några stycken och ha dem hemma. För jag gillar att ha så här bra öl hemma, som är bra och billig. Så den ser opastoriserad ut, det gör den definitivt. Vi tar en sån här snabbis, det får bli en sån här bild idag. Jättebra skumkrona för att vara en sån här billig öl. Jättebra skumkrona. Den har lätt haziness, har låg kolsyra. Bra tjock skumkrona. Den ser jättefin ut faktiskt. Den ser riktigt bra ut. Det är ingen klar den här, den är inte filtrerad. Utan den är ju opastoriserad. Så man måste gilla de här ölen som är opastoriserade. Annars kanske inte man gillar de här. För många tänker så här: åh, nej, men ölen ser smutsig ut. En del har jag hört så här: nej, en klar lager är inte en lager för dem. Utan det är liksom, det här går inte för dem. Det här tycker de är så här: nej, det ser äckligt ut. Men jag tycker det här är det som ser godast ut. Ser fin ut. Vi doftar. Doftar fräscht, enkelt, brödigt, knäckebröd, alltså maltigt, det är malten. Friskt, lite örtigt, lätt blommigt. Friskt, citrus, jag tycker den doftar jättebra. Skål! Det här är jättebra. Jättebra öl. Det är allt jag har att säga. Den är jättebra. Inte för att det är Stigbergets. Inte för att vara den som alltid säger Stigbergets är bäst. Men här bevisar de verkligen att de kan göra billig öl, bra öl. Verkligen. Jag var törstig. Jag har varit ute med hunden, sprungit lite. Så det blev ju extra gott det här. Bäskan är högre på den här än vad det brukar vara på en lager. Så här är... Vill du ha en lager som har högre bäska än normalt, så är det här något för dig. För det här har hög bäska för att vara lager. Jag tycker det är gott, men alla kanske inte tycker det är gott. Malten är låg. Nej, den är maltig, men sötman är låg. Det här är en fantastiskt bra crisp öl som är törstsläckande. Med kraftig bra bett i bäskan. Inte alls den här sötman som man får från en malt. Det här är definitivt en god öl. Jag kommer ihåg att det drack Stigbergets pilsner en gång i tiden. Och jag tyckte inte att den var jättegod faktiskt. Jättekonstigt. Den kostade typ 17,90 då, den där deras burk, Stigbergs pilsner. Jag föredrar den här. Den är inte alls söt. Alltså det var ju en tysk pilsner. Tyska pilsner har ju mer sötma också. Den här är ju mera vardagsöl alltså. Som den smakar i hela Europa. Så det är en sån här internationell stil. Skriver de i alla fall på, skriver de på Systembolaget. Och det stämmer. Det här är jättetrevligt. Jag tror att jag ligger på en Cooler Beer Approved. Jag tror det. Jag är inte riktigt där. Jag är på 3,75 just nu och 4. Jag är lite så här. Vart är jag någonstans? Men samtidigt prismässigt så väger det tungt. Priset väger tungt för en sån här öl. Tänk om du köper en platta sån här öl. Kvalitetsöl från Stigbergets. Boom! Det här är den här ölen som gör så folk som köper sån här öl. Ta med den på festen, så folk bara, fan vilken god öl du har hämtat. Och det står Stigbergets. Och det här gör reklam för Stigbergets för att de har gjort något så jävla bra lager. En kall jäst, kall, iskall bärs. Bra mouthfeel. Perfekt bubblor.
Jättebra. Jättetrevlig mouthfeel. Den är alltså maximalt på mouthfeelen. Drinkabilityn är maximalt. Den är på 4,5%. Och de ändå får till smakerna bra. Jag hade kanske velat ha lite mer malt i den här, men då kanske den hade tappat mer i den här drinkabilityn, eller den här crispinessen. Alltså den är så crisp, den är så extremt crisp. Så den har vi alltså maximalt där också. Så det här är definitivt en Curly Bear Approved. Jag kommer sätta Curly Bear Approved definitivt. Nu börjar jag tänka så här, om den här ska till och med få högre betyg. Kan den få högre betyg utav mig? Till och med att den till och med kan börja få högre betyg. Jag var på 3,75, men nu när jag börjar tänka på hur den smakar, hur den dricks, vilken bra mouthfeel den här är. Jag kan tänka mig att dricka den här från tapp. Alltså det hade varit riktigt gott. Ja, det här är faktiskt en jätteutsökt lager. Utsökt lager. Jag kommer nog upp på en... Jag är riktigt Stigbergets fanboy ibland, inte alltid. Ibland jag har sågat Stigbergets, ni vet, juleljusen. Den vaskade jag. Men Stigbergets gör bra öl. Det är det. Beskan är lite för hög på den här. För att liksom, den sticker ut väldigt mycket. Den är en örtig beska. Men allting annat är på topp. Alltså drinkabilityn topp. Mouthfeelen är på topp. Alltså det är mycket här som är rätt. Det är väl att beskan kan vara lite skrämmande. Så det är väl den som kan dra ner lite. Priset är på topp. Man kan inte klaga på en 12-13 kronors bärs som smakar så här. Ofiltrerad och fräsch och bra. En klunk till så får jag bestämma mig. Jag är fan nästan på en 4,25 och nosa faktiskt. Nej, den får inte 4,25, men den får en stark 4. Det här är jättebra öl till en jättebra pris. Och jag sätter alltid mina betyg utifrån vilken kategori det är. Glöm inte det. Så att jag jämför inte den här med en Omnipollo eller en Omnipollo Mudcake Pecan som är en stout eller någon Duck Pond Brewing, Double New England. Jag jämför inte med dem. Det här är en egen kategori, det här är lagerkategorin. Bara för att jag sätter alltid betyg utifrån kategorin så att alla ölkategorier kan få ett högt betyg. Annars om man jämför den här med en stout så kommer den här aldrig få mer än en trea. Folk bara, den är dundergod, wow, vilken god lager, wow, så bara trea ger de den. Jag bara, varför ger ni den en trea för? Fan, folk kommer tro att den smakar dåligt. Ger den 5 av 5. Hur ska lager kunna vinna guld om den bara får en 2,50 eller en 3 när den är som bäst? Folk kan säga, shit, den godaste lagen jag har druckit, så ger de en 3. Jag bara, wow. Den godaste lagen jag har druckit, då ger jag den en 5. Så är det jag. Sån är jag. Så tycker jag att man ska betygsätta om man kan. Eller vad tycker ni? Tycker inte det är rimligt? Det är logiskt. Eller hur? Hur ska de vinna guld? Hur ska lager kunna vinna guld? Den kommer aldrig vinna guld. Och då blir det fel signaler till ölmänniskor som brygger öl. För de tänker, nej vi ska inte brygga en lager för det är en tråkig öl. För den får alltid dåligt betyg. Vi ska brygga en nejpa för det är den som folk vill dricka. Och så kan de inte ens bygga nejpa. Den blir bajs. Skitsamma. Nu tillbaka till den här ölen. Jag ger den 4 utav 5. Mycket väl godkänt. Minus minus. Örtigheten på beskan är lite för hög. Men jag diggar den. Den är nice. Men det är lite speciellt, man måste gilla den också. Men overall, fantastiskt bra öl. Det var allt för mig. 4 utav 5, Curry Beer Approved. Skål!